Jag ska alltså prata om språkstörning, tal- och språkstörning hos barn i förskoleålder. Och jag vill börja med att berätta om ett samtal jag hade med en vän till mig som även är förälder till ett barn med språkstörning. Jag ville höra hur hon hade upplevt, har upplevt och fortfarande upplever det att ha ett barn med språkstörning. Barnet går, är nu 7 år och går, har börjat skolan. Och det min vän berättade tror jag att det är förstås unikt för hennes situation och deras situation, men jag tror att många kan känna igen sig i hennes berättelse. Det här barnets språksvårigheter upptäcktes vid en kontroll, 3-årskontroll på BVC. Därvid skickas en remiss till logoped som bekräftade att ja, det här barnet har svårare än sina jämnåriga att förstå och själv uttrycka sig språkligt. Det här kom inte som någon chock direkt för föräldrarna. Barnet hade redan en äldre kusin som hade bekräftat språkstörning, så de kände till svårigheterna och var redan lite förberedda på att det kunde vara gälla deras barn också. Det fanns även någon annan i familjen, äldre släkting, som hade liknande historik. Men när de skulle berätta det här, informera förskolan om att ja, vårt barn har språkstörning, så möttes de av en viss skepsis. Så där, nej, men vi upplever inte de här svårigheterna. Hon hänger väl med. Vi tycker hon förstår när vi säger vi ska till exempel tvätta händerna och sen gå och sätta oss. Det är en ganska komplex instruktion och hon hänger med. Och vi förstår vad hon menar. Visst, hon uttrycker sig. Vi hör att det inte låter som förväntat, att hennes tal avviker, det hör vi. Men hon gör ju sig förstådd ändå. Hon visar vad hon vill och sådär. Så tydligen hade flickan då, det var en flicka, inte den här flickan ska jag säga, men det hade det kunnat vara. Tydligen hade hon ganska bra sätt att hantera sina svårigheter. Men när förskolepersonalen fick viss vägledning i vad de kunde titta efter för att se svårigheterna, så kände de sig också övertygade om att ja, men just det är svårare för henne än för andra jämnåriga att till exempel hänga med i språkliga, att följa språkliga instruktioner där det inte finns så mycket ledtrådar i sammanhanget till vad man ska göra. Och som sagt, även om det här är en berättelse, så tror jag att komponenter i det kan andra känna igen. Det är vanligt att språkstörning upptäcks vid 3 eller 4 års kontroll på BVC. Jag ska säga en sak till. Min vän berättade om vad hon gav exempel på vad som kunde vara svårt i familjen. Så när barnet skulle berätta om något hon hade varit med om på förskolan och inte gjorde sig förstådd, så kunde det vara källa till mycket frustration förstås. Och det kan ni säkert många av er känna igen också förstås. Så med den bakgrunden så tänker jag att jag ger en bild av hur språkstörning skulle kunna yttra sig hos ett barn i förskoleålder. Jag tänker att jag vill svara på en del frågor idag. Jag vill svara på frågorna: vad är språkstörning och vad är talstörning? Vad är skillnaden? För att berätta vad det är, så kommer jag även berätta vad jag menar när jag talar om språk och när jag talar om tal. Jag kommer besvara det här, hoppas jag. Hur vanligt är det? Vad beror det på? Kan det behandlas och hur kan omgivningen stötta? Språkstörning eller developmental language disorder, som termen är på engelska, DLD. Det innebär svårigheter att använda och förstå språk med konsekvenser för inlärning och eller sociala relationer. Det betyder att svårigheterna måste vara av sån grad att det faktiskt har några konsekvenser. Vi använder språk för att lära oss saker om världen och att skapa och upprätthålla relationer med personer i vår omgivning. Så att det är rimligt att kan ha såna konsekvenser. Och när jag säger ett språk, så menar jag inte ett nytt språk, utan sitt eget språk. Det här som för de allra flesta går just lekande lätt, utan att man behöver inte lära barn språk, utan de lär sig
i vanliga fall. Men vissa barn gör inte det i samma takt som sina jämnåriga. Och vad menar jag då när jag talar om språk? Det egna modersmålet. Jag menar flera saker. Jag menar det som har med språkets form att göra. Och hos barn med språkstörning kan det som kan vara tydligast att se eller uppfatta är det som barnet själv uttrycker. Och när det gäller språkets form så kan det ha att göra, kan det vara så att barnet uttrycker sig i kortare meningar än sina jämnåriga. Att ändelser uteblir eller blir fel så att säga. Att många bil eller många bilor, att man inte använder ändelserna i språket på förväntat sätt. Eller att små ord faller bort eller ord kommer i fel ordning. Han tar den, inte han få. Eller så har det att göra med användningen av språkljuden. Min stora nalle skulle kunna bli min toja lalle. Snögubbe, nödubbe. Så alla de här sakerna är uttryck för språkets form. Det kan också vara så att språksvårigheterna drabbar språkets innehåll. Att barnet använder ord på ett oväntat sätt. Till exempel ska benämna en bild av en zebra och säger kamel. Att det tar lite längre tid. Att det tar längre tid för barnet att hitta rätt ord. Och att det kanske inte blev riktigt rätt ord. Det kan också vara ett sätt som det yttrar sig på, en språkstörning. En tredje aspekt rör hur vi använder språket. Om barnet ska berätta någonting och har svårt att hålla tråden. Det är också ett sätt det kan yttra sig på. Att berätta precis lagom mycket kan vara svårt. Att inte berätta för mycket och inte berätta för lite, utan berätta lagom mycket. Kan också vara svårt för en barn med språkstörning. Och allt det här jag sa nu, det rör barnets eget sätt att uttrycka sig. Men jag vill betona att det är minst lika viktigt det här vad barnet tar in, den inputen. Och att svårigheterna kan drabba förmågan att bearbeta det som kommer in. Till exempel att höra skillnad på ljud, ord som låter lika. Eller att tolka underförstådda budskap till exempel. En språklig sak som har med språkets användning att göra. Tolka grammatiska ändelser, att förstå att det där handlade om något i dåtid. Det är också något som kan vara svårt hos barn med språkstörning. Det här med instruktioner, jag gav exempel på barnet som jag berättade om som hade lätt att följa instruktioner där det fanns ledtrådar i sammanhanget. Som att först tvättar vi händerna, sen går vi och klär på oss. Det är någonting man gör varje dag, man kan se hur kompisarna gör och göra likadant. Men en sån här sak som lägg den vita klossen under stolen och man inte visar samtidigt hur barnet ska göra, så blir det uppenbart att det finns svårigheter. Ska vi se. Så det är allt det här, alla de tre aspekterna menar jag när jag talar om språk. Ska vi se. Tal då? Jag menar att tal är en del av språk. Det är den del som har att göra med formen förstås. En verbal form. Det finns språk som inte är tal. Till exempel tecknat språk. Teckenspråk. Och det är möjligt att ha svårigheter med tal utan att språket är påverkat. Tal, att kunna producera tal. För att kunna göra det så behöver man en anatomi som fungerar för ändamålet. Att till exempel ha en läppkäk eller gomspalt gör det svårt att, och ibland omöjligt, att producera de ljud vi behöver i, för att kunna tala svenska eller vilket språk som helst. Att kunna styra de här musklerna som styr våra artikulatorer, tunga, käke och så vidare. Det behöver vi också kunna göra. Motoriken är också en förutsättning för att kunna producera tal. Men en tredje sak som inte syns, som kanske inte är lika uppenbar, kan vara hur
man organiserar, hur barnet organiserar språkljuden, alltså förståelsen för att vilka språkljud som finns i svenska, att det är skillnad på topp och kopp, är olika börjar på olika ljud och därför är olika ord. Det brukar vi kalla för fonologi. Och när det handlar om avvikelser i tal så förklaras de allra flesta av brister i det mentala ljudsystemet, alltså det vi kallar fonologi. Och fonologi är nära kopplat till det som har med språk att göra. Jag sa just att det är ljuden som bildar orden och då är det kopplat till språk igen. Så det är, fonologi är, involverar både språk och tal. Ni kanske har hört fonologisk språkstörning är en typ av språkstörning som drabbar språkljuden. Ungefär 10% av alla fyraåringar har språkstörning. Det betyder att i en grupp på 20 fyraåringar kan man gissa att 2 har språkstörning. Det här är en uppskattning ska jag säga, för att olika forskare har mätt vid lite olika tidpunkter, olika åldrar och med lite olika definitioner. Men jag skulle säga att den här är en rimlig sammanvägning av vad det är. Några säger högre, andra säger lägre. Så 10% är en ganska rimlig uppskattning. Det här kan man tycka låter högt. Och en av de här forskarna som är känd inom området, framstående inom området, har kallat developmental language disorder, alltså språkstörning, för det vanligaste tillståndet hos barn som du aldrig har talat om. Och jag tycker det är ganska talande, för att jag tror fortfarande att ni som är här har säkert hört talas om språkstörning. Jag tror att det är ett sånt intresse som gör att ni kommer hit. Men för många är det fortfarande okänt. Och kanske även det att det är lite dolt, som i den här bakgrundsberättelsen jag berättade. Att det inte alltid är uppenbart för andra att det finns. Man skulle kunna fråga sig om 10%, det låter ju alldeles för mycket. Kan det inte förklaras av att han har nog bara inte hört tillräckligt mycket svenska. Eller alltså han kommer från ett annat land och svenska är ett nytt språk. Han har inte varit tillräckligt länge i Sverige eller pratat tillräckligt mycket svenska hemma för att kunna lära sig svenska. Eller han har bara svenska som modersmål men sitter bara vid iPaden hemma så han har inte pratat tillräckligt mycket. Är det inte därför bland de här 10%? Men nej, det vill jag dementera direkt. Alltså språkstörning yttrar sig aldrig på bara ett språk. Det vill säga om barnet är bra, har i nivå med sina jämnåriga på sitt eget modersmål men har svårt med svenska så är det inte språkstörning som är problemet. Och tar man bort iPaden eller ser till att barnet får mer språkstimulans på svenska då, som vi är i Sverige, så om barnet då kommer ikapp med sina jämnåriga så var det aldrig språkstörning från början. Så att sådana saker förklarar inte att en språkstörning finns eller uppkommer. Man kan också säga så här, men det finns väl ingen fyraåring som pratar rent eller som uttrycker sig som en vuxen. Vi förväntar oss att barn ska säga fel så att säga. Och det ligger ju något i det. Vi studerar någonting som är under utveckling. Men vi kan i alla fall jämföra varje fyraåring med vad som förväntas bland andra fyraåringar. Och när det gäller det här, det finns väl ingen fyraåring som pratar rent. Då kan vi tänka igen, fokusera på taldelen av språket. Och det stämmer att 11%, om man tittar på fyraåringar och hur de producerar tal så ser man att 11%, en tiondel, har avvikelser i talet. Alltså målljud, förväntade ljud låter inte som förväntat. Men talstörning finns endast hos hälften av dem. Så man tittar närmare på den här gruppen 11%. Hur ser det ut? Vid 4 års ålder, här är de här 11%, det är australiensiska barn som där deras tal studerades dels vid 4 års ålder och 7 års ålder. Och då man såg att av alla de 11% så
60% i 7-årsålder har inga avvikelser alls i talet kvar. Så de flesta kommer i kapp. 40% har kvar avvikelser. Men om man frågar sig så här, då finns det tecken här hos 4-åringarna som gör att man kan säga den här gruppen kommer att ha kvar problem och den här kommer inte det. Det vill man ju veta i så fall. Och då, det de här forskargrupperna har gjort är att titta närmare på vad är det för typ av avvikelse då, som de har i talet. Och se på, kalla sånt som barn, yngre barn typiskt gör, för som 4-åringarna fortfarande gör, kalla det för en försening. Och sånt som aldrig brukar synas, uppträda ens hos yngre barn, kalla det för icke-typiskt eller atypiskt. Kan vi dela upp det på så sätt? Här vill jag ge exempel på vad är då en försenat tal hos en 4-åring. Om man säger ko, om ni alla inom er eller lite tyst så där säger ko och känner var tungan är, känner ni att den är, var den har kontakt med gommen långt bak så här, ko. Och barnet säger to, känner ni vart tungan har kontakt då, framme i munnen. Ko blir to. Det är alltså en framflyttning av artikulationen. Det är något som många små barn gör. Det skulle alltså hos en 4-åring kallas för försenat. Medan det motsatta mönstret, när man vill säga t som i tupp och säger kupp istället, flytta bak artikulationen. Det brukar man inte se ens hos yngre barn. Så att en 4-åring som gör det, då skulle man kalla det för atypiskt eller icke-typiskt. Så om man då tittar på 4-åringarnas tal som är avvikande fast på olika sätt. Då ser man att de som har försenat tal, hos dem är de allra flesta, de kommer i kapp. En mindre grupp har kvar avvikelser. De med icke-typiskt tal, här är det fler som kommer ha kvar avvikelser vid 7-årsålder. Så det finns en poäng att titta lite närmare på hur avvikelserna ser ut vid 4-årsålder. Det ger en vink om, inte vattentätt och inte helt säkert, men det ger en vink om vilka problem som kommer vara kvarstående. Dessutom är det så att såna här atypiska eller icke-typiska avvikelser, har man det så löper man ökad risk för senare läs- och skrivsvårigheter. Så det kan finnas ytterligare skäl att vara observant på det. Och det här, att skilja mellan avvikelser av en typ från en annan, det är logopeder bra på. Så att det är en sak som kan göras hos i en logopedisk utredning. Ja. Om vi nu vidgar vyn lite och talar om språk och tal och frågar oss, kan vi säga någonting redan tidigare? Finns det tidiga tecken på vilka som kommer ha svårigheter under längre tid? Och vid 2-årsålder är det förstås ganska svårt att skilja mellan tal och språk kanske. Det här talar vi om tal och språk tillsammans. Och vid 2-årsålder förväntar man sig att barnet har ett ordförråd som föräldrarna nästan inte har koll på längre. Barnet kan fler ord än vad föräldrarna kan hålla reda på. Och barnet förväntas också kombinera ihop orden. Inte bara säga ettordsyttranden utan börja kombinera ihop dem. Som min bil, pappa den och så vidare. Men 20% ungefär av alla barn gör inte det. Och den här forskargruppen har då tittat på vad händer över tid med de som är försenade vid 2-årsålder. Late talkers är deras begrepp för detta. Vad händer med dem över tid? Jo, vid 4-årsålder så har de allra flesta hämtat ikapp. Det betyder att det där verkar inte vara ett tillförlitligt tecken. Några har kvar sina svårigheter. Och bland de majoriteten som inte är försenade vid 2-årsålder så finns det ändå några som har svårigheter vid 4-årsålder. Det här betyder ju att barns språkutveckling är väldigt variabel och att det är svårt att förutse vem som kommer ha kvarstående svårigheter. Eh,
Just det. Men med det sagt så finns det ändå vissa varningssignaler. Och här, jag kommer ge exempel på några som är ganska kraftiga varningssignaler. Så att säga, som man verkligen bör ta på allvar vid lite olika åldrar. Om barnet vid 10 månaders ålder inte jollrar på ett talliknande sätt, alltså inte säger gaga, baba eller liknande, då är det någonting som bör tas på allvar. Och om barnet inte ger respons på tal och ljud så mycket, kan det ju indikera större problem, antingen med bearbetning av språk och tal eller med hörsel kanske. Vi kan för övrigt även begränsat joller vara ett tecken på. Begränsat samspel, ointresse eller av annan anledning begränsat samspel med sin omgivning bör tas på stort allvar. Vid 2-3 års ålder, det här jag sa tidigare att man inte kombinerar ord utan fortfarande uttrycker sig bara med ettordsyttranden, är ett tecken som man bör ta på allvar. Att man fortfarande eller reagerar minimalt på talspråk, att man kanske till och med man har tycks gå framåt i sin språkutveckling men sen går tillbaka. Man kan inte längre sånt man har kunnat tidigare. Det är en stark varningsklocka också som bör tas på allvar och föranleder utredning. Vid tre års ålder brukar man säga att barnet brukar göra sig förstådd inom familjen. Och vid 4 års ålder att barnet gör sig förstått även för personer som hen inte känner. Och är det inte så, så är det också ett varningstecken. Man kan fråga sig vad språkstörning beror på. Och den här frågan kan man ju se på två olika sätt. Man kan fråga sig antingen, varför har just det här barnet fått språkstörning? Varför har just Pelle fått språkstörning? Eller man kan mena, vad är det som går snett? Vad händer i Pelles hjärna när han bearbetar språk som gör att det blir på ett avvikande sätt jämfört med andra? Vad går snett när Pelle bearbetar språk? När det gäller första frågan här så vet vi att det är många faktorer som samverkar. Men den enda starkaste förklarande faktorn är ärftlighet. 30-40% av barn med språkstörning har en släkting, nära familjemedlem eller nära släkting som också har en språkstörning. Det är något vanligare hos pojkar än hos flickor. Men här kan man ju också fundera på, som när det gäller alla tillstånd, om det är så att det kan yttra sig olika hos flickor och pojkar och att tecknen kanske inte syns lika tydligt hos flickor som hos pojkar. Skulle kunna vara så också. Skillnaden är inte jättestor, även om det tycks vara något vanligare hos pojkar. Och språkstörning tillsammans med ett annat tillstånd som intellektuell funktionsnedsättning eller liknande är vanligare. Där är det vanligare hos pojkar än hos flickor. Det här andra då, vad är det som händer? Varför bearbetar inte det här barnets språk på samma sätt som andra barn? Och det har vi inte ett svar på. Men olika förslag har kommit, men det många tror idag söker förklaring i det som har att göra med omedveten inlärning. Det här omedveten inlärning, med det menar jag det här att det går lekande lätt för de flesta. Vi lär oss bara genom att höra och vara i språket så lär vi oss upptäcka mönstren och hitta, förstå hur ord ska sättas ihop och så vidare. Och det vi hör mycket av, det formar våra förväntningar. Och att höra samma sak på olika sätt verkar hjälpa oss i inlärningen. Till exempel att höra en person säga samma ord många gånger är mindre hjälpsamt för oss än att höra olika personer säga samma ord. Och för barn med språkstörning, de tycks behöva ännu mer exponering, alltså höra samma sak fler gånger. Och ännu mer variation, höra det på fler olika sätt för att upptäcka de här språkliga mönstren som andra lär sig lekande lätt, så att säga. Och det här har visat sig gälla på många olika, inom många olika delar av språket, så att säga.
Det gäller dels vid inlärning av nya ord. Det här med att höra olika personer säga samma ord är hjälpsamt. Men också att se, om man ska lära sig ordet tofs till exempel, inte vet vad det betyder, så är det mer hjälpsamt att se olika typer av tofsar för att förstå vad tofs är än att se samma tofs flera gånger. Och det gäller också när barnet ska lära sig en ny grammatisk struktur. Vad menar jag med det då? Till exempel om man ska lära sig strukturen subjekt, predikat, objekt. Han såg hunden, hästen åt äpplet. Att höra olika typer av subjekt, predikat, objekt hjälper för att vi ska upptäcka den grammatiska strukturen. Och hjälper extra mycket med variation då för barn med språkstörning. Jag vill också säga någonting om vad är det vi kan när vi kan ett ord? Och det kan verka vara en lätt fråga att svara på. Vi vet förstås vad ordet låter, hur ordet låter, och vi vet vad ordet betyder, och vi har en koppling däremellan. Vi kopplar ihop formen med dess innehåll. Och betydelsen i det ligger det här, vi vet vilket sammanhang ordet brukar förekomma i, tillsammans med vilka andra ord, salt, peppar, hammare, spik. Vi gör sådana där associationer mellan olika ord. Det kan också vara så att vi kopplar ihop ett ord med en viss specifik miljö eller en viss person eller ett visst tid på dygnet. Tandkräm pratar jag oftast om på morgon och kväll till exempel. Så varje ord har ett gäng associationer kring sig. Och det här, ordets ljudbild och dess innehåll, lagrar vi i minnet som i vad vi kan kalla en lexikal representation. Och vad är det då som är, ja just det, så ord som vi inte använder så väldigt ofta, det här använder jag inte så ofta. Det kan vara, nu minns jag ju vad det heter, men det kan, jag kan lätt se ett sammanhang eller tänka mig en situation där jag har glömt vad det heter. Och jag letar fram det genom att, ja det börjar på v, jag letar genom ljudingången så att säga. Eller just det, det ligger bredvid rubanken eller hammaren eller det är ett verktyg, så kan jag liksom ge innehållsliga ledtrådar till att få fram just ja, vinkelhake var ordet. Då ser jag både ljudbilden och vad det betyder. Hämtar jag fram det ordet. För barn med språkstörning kan man tänka sig att den här lexikala representationen är liksom luddigare. Om den inte är, vår ljudbild inte är så skarp, så kan det vara svårt att skilja den här från en annan. Alltså den här ser ju, är det en orm eller ett blad eller lite luddigt sådär. Och på samma sätt kan man tänka sig att ljudbilden är lite luddig. Så att det är svårt att avgöra om tokadil är ett riktigt ord. Är det ett ord? Kokadil, är det ett riktigt ord? Om din minnesbild av hur det låter är lite luddig. Och det är det här, det är ofta svårt för barn med språkstörning. Och det här har ju konsekvenser för när man ska lära sig nya ord. Vi tänker oss en situation där nektarin är ett nytt ord. Och när jag presenterar för barnet vad en nektarin är, säger jag att det är som en persika som inte är luden. Det är ju hjälpsamt om barnet vet vad persika och luden är. Men om barnet har en vag föreställning om de orden, så hjälper det inte mig att bilda den nya lexikala representationen. Så att har du få ord från början i ditt ordförråd, så har du mindre att bygga vidare på. Färre krokar att hänga fast det nya i, så att säga. Och det gör att en skillnad mellan barn med typisk utveckling och med språkstörning, att den skillnaden kan vara liten från början och växa över tid. Den som har mycket får men ännu mer, så att säga. Vad kan vara konsekvenser? Hur kan det yttra sig i vardagen, en språkstörning hos ett barn? Omgivningen kan fråga sig, hör hon inte? Lyssnar hon inte? Hon är liksom i sin egen värld. Och varför blir hon så arg? Hon är så blyg och tyst. Och alla de här tankarna
skulle kunna förklaras som en språkstörning. Men det är förstås andra möjliga förklaringar också. Hörsel blir man intresserad av. Man blir intresserad av uppmärksamhet, förmåga att styra sin uppmärksamhet och koncentration. Men jag vill att alla får med sig den möjligheten att det skulle kunna ligga en språkstörning bakom som förklaring här. Vi använder alla språket som verktyg, och under uppväxten så använder barn språket som verktyg för att lära sig saker om världen, att resonera logiskt, att förstå, sätta sig in hur andra tänker. Ja, Pelle blev ledsen när du tog spaden. Att sådana resonemang, att lösa och förstå konflikter och lösa konflikter, språket är ett viktigt verktyg. Att uttrycka sin egen vilja och sina åsikter. Och att reglera sina egna känslor och impulser kan man tänka sig att man har hjälpt av att ha ett inre språk också. Så det här gör att det kan vara svårt att skilja språklig förmåga från andra förmågor som har att göra med koncentration, uppmärksamhet, samspel. Så språkstörning förekommer ofta tillsammans med svårigheter med koncentration, uppmärksamhet och socialt samspel. Även med motoriska svårigheter också. Men inte alltid. Så, och det här betyder, eftersom det ofta samförekommer med andra svårigheter, så betyder det att för att veta vad som är vad så behövs det flera professioners kunskaper. Logoped, psykolog, flera också. För att utreda vad som är vad. Och vilken hjälp finns att få då? Ja, man kan tänka sig att hjälpen är på olika nivåer. Dels finns det hjälp att få som rör det att underlätta kommunikationen just idag. Okej, om det är svårt för barnet att uttrycka sig, finns det verktyg som gör det lättare för barnet att uttrycka sig och för andra att förstå vad barnet menar. Och vice versa, finns det verktyg som gör det lättare för barnet att förstå vad omgivningen menar. Att underlätta kommunikationen. Insatser kan också vara att syfta till att förbättra den språkliga förmågan. Sådana insatser finns också. Men det beror ofta på barnets ålder förstås. Det är väldigt svårt att tänka sig en situation där man jobbar en logoped och en tvååring i så här individuell intervention. Det kräver mognad och motivation hos barnet, och det är oftare hos äldre barn. Så yngre barn, där är det ofta så att insatserna består i att ge råd och stöd till omgivningen i hur ni kan underlätta kommunikationen och även till språkstimulans förstås. Så att det handlar också om att göra förutsättningarna så bra som möjligt så att barnet kan också förbättra sin tal- och språkförmåga. Och jag ska säga det också, att även om man tänker att formen är en individuell behandling hos logoped, så vill man förstås ha nära samverkan med barnets övriga omgivning, föräldrar, förskola och så vidare. Just för att få den här, att det händer överallt, mer exponering, mer variation. Det ska inte bara hända inne i behandlingsrummet. Det ser väl olika ut i olika delar av landet, olika kommuner och sådär. Men anpassad förskoleverksamhet, kanske tal- och språkgrupp med specialpedagoger med utbildning inom tal och språk. Det finns språkförskola som är för barn med grav språkstörning, där det är reglerat hur stora grupper, det är små grupper av barn med pedagoger, pedagogtätt och även logoped på plats. Det här är från en språkförskola, men det är en session där logoped, individuell behandling, logoped och barn. Vad kan omgivningen göra för att stötta då? Jo, det här minns ni, jag har återkommit till det flera gånger. Där en verbal instruktion där det finns ledtrådar i sammanhanget är ofta lättare att hänga med på än en där det inte finns ledtrådar i sammanhanget. Så att för att omgivningen ska stötta så vill vi förstås förstärka
de här ledtrådarna när det funkar bra. Vi vill skapa fler situationer där det funkar bra. Och hur kan man göra det då? Ja, men dels genom bildstöd. Först ska vi tvätta händerna, sen ska vi klä på oss. Att använda tecken som stöd. Här är exempel på färgord som röd och gul. Som också underlättar att ta samtidigt som den verbala signalen så har man även tecken för röd boll eller vad det kan vara. Och förstås att fortsätta använda det som många av oss använder naturligt, gester och mimik. Och ta fasta på att när barnet gör det också förstås. Så, och de här såna visuella ledtrådar, det underlättar ju inte bara för barnet att förstå, men också när barnet ser andra användare börjar använda det själv som ett sätt för att underlätta, ja, kompensera för begränsningarna i sitt sätt att uttrycka sig. Att underlätta överföringen mellan olika miljöer, till exempel mellan hem och förskola förstås. En bok med bilder, ta bild av vad vi gjorde hemma innan vi kom till förskolan. Ta med dig boken så att förskolepersonalen vet vad som har hänt under helgen eller morgonen när barnet vill berätta om det. Och vice versa, dokumentera bildmaterial under dagen på förskolan så att barnet kan berätta om det hemma. Om vi vet att det kan ta tid, det var svårt att hitta rätt ord för barnet, att omgivningen är beredda på det, att beredda på att ge tid och invänta. Att när barnet själv har begränsat sätt att uttrycka sig, uttrycker sig med kortare meningar, att vi omgivningen hjälper till att bygga ut barnets yttranden. Säger barnet glas, så säger jag, ja, här är ett glas med vatten. Jag bygger ut det, jag använder det barnet som bygger ut det. Kanske upprepar. Så. Och om barnet inte sa glas utan das, så säger jag, ja, just det, ett glas. Jag säger på rätt sätt, men utan att korrigera det också. Ett sätt att försöka lyfta barnet till nästa nivå, så att säga. Och att omgivningen är inställd på att vara rädd på att upprepa. Det här med att barnet behöver mer exponering och mer variation. Att uttrycka samma sak på olika sätt. Så, för att sammanfatta. Någonting jag vill att ni kommer ihåg från det jag har sagt nu. Språkstörning är det vanligaste tillståndet hos barn som du inte har hört talas om. Fast nu har ni ju det. Så att, men alltså cirka 10% av 4-åringar, det är en rimlig uppskattning av hur många barn som har språkstörning. Jag vill säga en sak till förresten. De insatser jag har sagt om vad man kan göra för att stötta, det hjälper förstås även andra barn. Det är inte farligt för någon och det kan hjälpa barn som har svårt med språk och tal av andra anledningar än en språkstörning. Till exempel att man är ny, att svenska är ett nytt språk för en. Det kan ju hjälpa med bildstöd där också. Jag vill bara säga det. Svårigheter med det egna språket vid skolstart är ofta kvarstående. Det vill säga, vi är inte helt träffsäkra när vi hittar de barn som kommer att ha bestående svårigheter. Det betyder att vi måste ha koll. När vi ser vissa varningstecken så vill vi inte släppa det vind för våg utan hålla koll och uppfölja. Men vi blir säkrare och säkrare ju äldre barnet blir. Ju säkrare blir vår bedömning. Så att barn som vid 5 års ålder har språkstörning, så är det troligare att de kommer fortfarande att ha det bestående. Eller vid skolstart kan man säga då. Omgivningen kan stötta genom att förstärka visuella ledtrådar. Att ge barnet mer språk och mer variation. Och där är jag färdig med vad jag ville säga. Thank you.